34, 35 summan av tre på varandra följande heltal är 729. Skriv en ekvation till situationen. Vilka är talen? Det finns olika sätt. Jag ska ta det första. Om det första talet är x, och det måste vara den andra talet, blir x plus 1. Och det tredje talet är x plus 2. Alltså första, andra och sen tredje. Det finns ett annat sätt. Om det här är x, den andra är x. Det betyder att det första måste vara x minus 1. Den tredje är x plus 1. Okej, okay? Det är ett annat sätt. Det tredje sättet är om det här tredje är x, så det måste vara här x subtraherar med 2. Nej, subtraherar med 1. Och sen x subtraherar med 2. Vi ska lösa dem i alla dessa. Så har vi den här, totalt är 3x. Är där med 3. Och det här är 3x bara. Den här blir 0. Och det här är 3x minus 3. Vi tar först den här. 3x är där med 3. Är lika med 729. Dividerar en subtraherande led med 3. Så har vi 3x är lika med 729. Minus 3. 726. Dividerar vi båda led med 3. Så x är lika med 2. Sen har vi 12 där. 4. 242. Så vi har den första måste vara 242. Den andra måste vara, här skriver jag här. Den första måste vara 42, 43, 244. Vad händer då om vi har bara 3x är lika med 729? Vi dividerar båda med 3 med 3. Så x är lika med 143. 143, men x är i mitten där, det andra. Och då har vi där. Det vill säga x minus 1, det ska vara 242. Så det beror på. Vad händer då om vi har 3x minus 3 är lika med 229? Så om vi adderar båda led med 3. Så har vi 3x är lika med 132. Dividerar vi båda led med 3. Så har vi x är lika med 2, 4. Här är det fel här nu. Här är det fel. Det ska måste vara 2. 7 dividerat med 3 är 2, inte 1. 243. Här är 244. Så ser vi att här, det sista är 244. 243. Och sen 242.